Ja, hjärtligt välkomna hit allihopa och intar de bästa platserna. Vad är nu de bästa platserna kan man ju fråga sig. För första kören ut, det är sjukhusledning och staberna. Så om bästa platserna nu råkar vara här i närheten eller en bit bort, det får ni snart se. Det här med körslag, det har vi förstått nu och börjat googla på. Vad är det som är innen eller hälsofrämjande? Regionen har ju som vision det goda livet och där har vi förespråkat allt från fysisk aktivitet till kost till rökning och sömnvanor. Men bör man googla och se vad är det som är hälsofrämjande idag, ja då kan det vara värmeyoga och det kan vara military crossfit och annat. Men det kan också vara körslag. Det känns extra roligt faktiskt att vi gör detta nu för första gången och satsar även på andra aktiviteter i det hälsofrämjande, i det här fallet körslag. Det ni kommer att få höra närmsta tre dagarna, men även nästa vecka, det är de åtta körer från olika verksamheter inom sjukhuset som är anmälda. Ni kommer att få höra barnklinikens kör, barnkören. Ni kommer att få höra Breath and Heart från Hjärt-Lung. Ni kommer att få höra kören Allegro från ambulanssjukvården, våra kombatanter idag som kommer in här. Kör Hårt som är sjukhusledning och staberna. Återställarna från rehabiliteringskliniken. The Call Girls från bemanningsservice och sen kommer ni så småningom också föra ögongodis från ögonkliniken. Som sagt, det känns riktigt kul. Vi kommer ha grand final den 10 april. Varje kör framför två låtar, en obligatorisk och en valfri. I slutet på veckan kommer det gå ut mejl till alla anställda på sjukhuset där man då kan lägga sin personliga röst. Eftersom då sjukhusledningen har goda kontakter med VGRIT så finns ju en röstningsrobot förstås som är påverkningsbar. Vi får väl se om era röster kan påverka detta på något sätt. Med detta så tror jag att jag skulle vilja förklara första årets och det här årets körslag på SES som invigt. Och jag tror jag ska överlämna mikrofonen till våran konferencier. Välkommen! Tack så mycket Thomas. Ja, hjärtligt välkomna till SES körslag, första av dess like. Förhoppningsvis blir det fler. Idag då, precis som Thomas sa, kommer vi få höra två körer som kommer framföra då två låtar var. En obligatorisk låt som alla körer sjunger, Sånt är livet, och sedan en valfri låt. Så, utan någon fördröjning så hälsar vi då kör Kör Hårt. Välkomna upp på scen. Välkomna!